Påklädaren var jag och såg igår på Dramaten här i Stockholm. Och huvudrollsinnehavarna var ju Sven-Bertil Taube som spelar den, ja, vad ska man säga, det skådespelargeniet. En åldrande skådespelare som egentligen inte längre vill gå ut på scenen. Och hans påklädare, som he, spelas av Krister Henriksson som gör allt för att han ska komma upp på fötter, sminka sig, klä på sig och gå ut och spela en av de stora rollerna, Kung Lé, nämligen. Välkomna hit! Vad ni var bra! Alltså, det var roligt. en sån fröjd att sitta... Och Jag är inte ensam om att tycka det. Det är ju fullständigt lysande ja. recensioner. Ja, det är det verkligen. Och, och det här, om man bara för tittarna nu ska tala om lite om vad det handlar om... Det är en pjäs som har en fond, som är andra världskriget, och bomber som faller och den utspelas i England, mm. i London. Mm, 40-talet. Nej, inte i London. Nej, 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 nej. Den var utspelad sen, det vet jag inte. Ute på landsbygden, Ute på landsbygden är det, för det är ett sånt kringresande ja, teatersällskap. Mm. Men, men den här... Om man börjar med... Lite såna vibbs av metoo fick jag. Ju faktiskt. Det här mm. är verkligen geniet som alla bara liksom, åmar och kromar kring. Sven-Bertil, om vi börjar med dig. Din roll, hur skulle du beskriva den? Ja, han är en rätt en... odräglig typ också. Förlåt? Och Rätt odräglig, skulle jag, jag Ja, nästan. Både odräglig och charmig, naturligtvis. Han är ju väldigt maktfullkomlig. Mm. Det sällskap av, av skådespelare han har, det, kom, hans teaterkompani är ju helt beroende på honom under en tid som är besvärlig under, under, i början på, på andra världskriget. Så att Det är ju en speciell tid, mm. där han tror att spela teater är det viktigaste och Han mm. kan besegra grafin genom att spela i Shakespeare the i Shakespeare eh, men, eh, Han har väl goda sidor också, men det är klart han är väldigt maktfullkomlig och mm. det han bestämmer, det gäller eh, för alla. Och om man för, inte för, för, vill spela, eller orkar, eller är Ja, rädd. han är eh, sjuk och mår inte bra och är vetskrämd plötsligt. Grips av fruktansvärd panik, mm. eh, men lyckas eh, tack vare hjälpen från mm. påklädaren komma upp på scenen och spela en roll för sista gången. Mm. Det är det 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 handlar om. Det är ju ett litet samhälle i, miniatyr mm. som speglar ett samhälle i miniatyr, de här skådespelarna. i den gruppen. Alla skådespelare på scenen är väldigt bra, för de behövs ju också som runt det här paret som ju ni utgör, Lena Endre inte min som har också en otacksam uppgift i pjäsen. Ja, det är en mycket fin ensemble, det är det ja. verkligen. Men, men, men Christer... Du, Alltså det är väldigt intressant i vilken hastighet, vilken olika hastighet ni har i språket. Det bara smattrar ut ord ur dig hela tiden. Man får verkligen liksom hänga med. i. Medan Sven-Bertil pratar liksom så där lite majestätiskt, ja, lite just det, uttalar varenda ord. Så. Ja, Men du är, Hela din kroppshållning allting är att du ska bara passa upp denna mästare. Ja, jag ska bara få honom att göra saker. Ja. Jag ska bara få honom att... Få in honom på scen, ja. det är liksom min uppgift. Ja. Och då krävs det liksom en, en annan energi. Ja. Så att säga, va? <gör> ehm, ja. Men det är också en kärlek, eller en hatkärlek för du är ju helt beroende naturligtvis, som påklädare av ja. den här mästaren. Alltså jag tror att det, är, det visar sig väl på slutet, alltså när Sör, Sör alltså Sven-Bertil, när, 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 när dör så förbyts ju det för påklädaren i ett raseri. Ja. För nu är han ju utan... Han har ju ingenting. Hela hans liv har varit, har varit sir John... Ja, sir... Jag vet inte, kungen, alltså. Mm. Och plötsligt har han inget jobb, han har ingen framtid, han har ingenting. Men det finns ju något annat som är så här, för Han tror ju också att han är helt avgörande också i sin roll som påklädare ja. för att pjäsen ska bli av. Ja. Men det är, det jag var... tror att det, det där är också... Alltså det har ju visat sig på något sätt... jag, jag, jag tycker det, det har varit väldigt roligt att läsa kritiken. Inte, inte för att den, bara för att den har varit bra, utan för att eh, de flesta... Alltså det är ju, var, Varför folk är så förtjusta är, är det därför att det, det, det är så mycket man känner igen. Mm. Jag menar, deras förhållande är ju som ett äktenskap. Ja. Också det där att man tror att man är så mycket mer mm. än man är. för Det måste man tro, för annars orkar man inte. Det är precis för mig som skådespelare. Jag måste tro att jag är mycket bättre än jag är. för annars Jag kan inte gå in på scenen. Man måste höja upp sig. Man måste höja upp själv. Och sig. Och då är ju risken att man blir lite otäcklig i sin upphöjdhet. <laughs> ja, ja, det, det, det är, är ja, en risk man får ta. Ja. För att han är ju eh, sör då. Han, han klappar unga tjejer i baken och tar alla tillfällen att utnyttja sin maktposition. Ja, ja. det kan man gott säga. Ja. Det kan man gott säga. Eh, och ja, Det är, som jag sa, ett samhälle i miniatyr. Det finns ju såna relationer överallt i mm. världen, inte bara inom en teater. Men här är det koncentrerat till den här ensemblen och den här teatergruppen. Eh, och speglar ju sett på sätt och vis ett helt samhälle. Och det är också en hierarki på en teater. och Inte minst nu i det här uppropet så har man ju förstått vad som händer bakom kulisserna på teatrar. Mm. Att det är väldigt mycket maktpositioner som finns beroende på vilken roll man får och position man har på en teater. Ja, alltså, jag, jag kan berätta för dig att jag, jag har haft den här rättigheterna på den här pjäsen jag tror fem år, jag vet inte. Men ganska lång tid. Och har varit i ständig förhandling med Dramaten att göra på Dramaten. Men eh, kruxet har varit att hitta kungen, tyckte jag. Mm -hmm. Och eh, sen till slut så gav I vi upp. Alltså nej, det finns ingen kung. Så nu skiter vi, i, nu lägger vi ner det. Du tänkte det här. aldrig då får Jag, spela kungen själv. Ja, men jag, jag var föreslagen <laughs> det, men, men nej, jag kunde inte se mig. Alltså det, det var liksom normen jag ville göra. Det är, är, är någonting där outrett. Påklädaren, helt enkelt. Ja, ja, på, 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 ja Och Sen så hade vi ett möte, och då, då lade vi ner det. Och Då sa, vi, då sa jag så här. Nej, men nu skiter vi jag, jag i det här. Länge. Nu vill jag göra andra grejer. Mm. Och kommer hem, och, eh, och jag har ganska god sömn. Men jag vaknar på natten. Och, eh, och Jag var väldigt tillfreds när, när jag kom hem att vi hade lagt ner det så jag kunde gå vidare. Eh, och då När jag vaknade på natten så gick jag upp och satte på tvn. Jag tror att var 20 över 2 eller någonting, så Orimlig tid. Och Då var det en dokumentär med Sven-Bertil. Kungen! Ja, kungen, där är han! Det var precis det. Så jag somnade aldrig om. så ringde jag, Det första jag gjorde var ringde Sven-Bertil på morgonen till London. Ja. Och, eh, vi vi känner inte varandra särskilt bra. Och, eh, jag frågade om han ville göra det. Och du svarade jag ganska omedelbart. Ja, jag blev ju väldigt glatt ja. överraskad. Mm. Det var ju, jag känner ju till pjäsen, en underbar pjäs. Och, och tänkte att ja, det vore ju fantastiskt att få göra den rollen och på Dramaten efter alla år. Jag har ju inte varit där på nästan 50 år. Det vore ju roligt på gamla dagar, när man tror att man är mer eller mindre bortglömd mm. för att få komma tillbaka och göra en underbar roll på Dramaten med en underbar ensemble. Det, det är... Nej, men vad är det som gör att du till exempel... för Man får ändå nämna att du är, vad är du, 83. Ja. Att du inte tänker att hur ska jag komma ihåg texten eller hur ska jag kunna klara av en sån roll, jag är ju lite till åren kommen utan du bara säger ja. Ja, jag hade svårt <laughs> Svår att säga nej. Ja, men Det är, är underbart. Jag hade svårt att säga nej till sånt här erbjudande. Ja. Det var ju naturligtvis en utmaning. Och det gällde också att kunna göra en gubbe och komma ihåg texten. Men, men det trodde jag att jag skulle kunna klara av. Sen gällde det att göra en gubbe som blev trovärdig och intressant. Mm. att titta på. Men, men själva erbjudandet var ju av den arten att eh, även för en gammal gubbe som jag så var det väldigt svårt att tacka nej och att få komma tillbaka till fadershuset och, och, och göra en... Ja, hur har underbar... det varit då? Va? Hur har det varit? Det har varit Underbart. Mm. Och det är en underbar ensemble. Alla de rollerna som är runt omkring är ju härliga figurer och underbara människor. att träffa. Mm. Och man kan, och man måste nämna din hustru som är din högra hand när det gäller att få in texten. Ni, visst är det, så? Jag jo, det är klart. Mikaela, min fru, är en oerhörd hjälp. Jag kan ju inte läsa Nej, du, och, och du skriva, och inte repetera med ett manuskript och läsa och se vad jag ska gå och stå. Mm. Och sånt där. Och då har ju, är ju hon en ovärdelig hjälp för mig. Mm. både att komma ihåg läxan och, och när vi reser, se till att jag kan gå in genom mm. rätt dörr. och sånt där. Bra jag inte vårt, får man på säga. Hur har det varit för dig, Christer? Hur, hur blev det sen då? Du hittade kungen. Hur har det varit att spela? Nej, men det, det, det har varit... Det, det var där jag började egentligen. För sen efter det här... alltså Pesen har blivit en helt annan PS mm. än den jag hade mm. rättigheter på. Därför att Det här var innan metoo. Sen kom ju liksom hela det, och det spelade på, oss, på ett sätt och se händer. Pjäsen fick helt andra mm. bottnar. Det här för fem år sen, som finns nu, när han kladdar på unga tjejerna, förtrycker mig, allt det där som är mm. metoo... Det, jag såg inte det då, när jag läste pjäsen. Då var det för mig en komedi, Western-komedi. Har du, Så, du tänkt på efteråt varför du inte såg det? Naturligtvis. Naturligtvis har jag gjort det. Alltså Den medvetenhet som har kommit med, med den här rörelsen, det, det, det kan man säga, det, det är det storartade med mm. den rörelsen. Mm. Eh, så, så det har blivit något, Och det här han sminkar sig eh, svart med, med, som, som när han ska göra det, det är ju och Det där var ju så här... Nej men kan, vi göra det? kan vi göra det? Jo, men det är klart vi måste. göra Det För det här är ju på 40-talet. Mm. Mm. Men alltså det, är, det, det är roligt, för man ser hur snabbt saker och ting förändras. Jag hade med min son, och vi pratade ja. ju direkt om det här. Ja. Det manliga geniet och, ja. och den här härskartekniken som också går ut över, i allra högsta grad, över påklädaren. Också. Mm, och, ja. och Jag tänker också hur... Nu har du redan sagt hur du slutar, att han dör. Men i det här fallet så gör det ingenting. Det gör ingenting. Men att upptäcka att han inte ens kan finns man klippa nämnd... klippa bort Att han inte ens finns nämnd nej. är ju så bra bland alla de som var viktiga. Ja. Eh, påklädaren som har varit ja. allt, trodde han själv. Ja. Så det är en väldigt bra uppvaknande. att... Man ska inte tro kanske att man är så Nej. riktig för det blir Nej. katastrof när man får reda på att man inte var det. Nej, precis. Men publiken, då? Det var en väldigt entusiastisk publik. Mm. <laughs> det, det var ju, det, alltså Man kände ju hur ni, de skrattade och klappade även under föreställningen. Ja. ja. Man får inte glömma heller att hos så den här gubben som jag spelar nu skådespelaren, så finns det också en sorts... Ensamhet som ja, han visar upp. Han, han visar ju upp en sorts ensamhet. I, hans liv har varit att gå in på scenen och spela. Han har inte brytt sig om sina förhållanden eller kvinnor egentligen Nej. mer än som, som tidsfördriv, som, stund, som en klapp på rumpan. Och inte mycket mer. Men när han verkligen tänker efter så, känner, så finner han sig väldigt ensam. Och, och Han träffar inga vänner, känner ingen kamratlig värme bara ensamhet och tomhet. Det är också ett märkligt iakttagande att det, man klättrar upp för ett berg för att besegra eh, någonting hos sig själv och då är det bara en ny djup dalgrå framför mm. en, och en tomhet. Och Det är det priset man betalar för att, gör, för att bli ja, den här en, en del av den manliga livet. geniet som har varit så på tapeten nu i, i de här diskussionerna. Ja, ja. Att man riskerar att bli väldigt ensam ja. och inte kunna ja. lita på någon. Det är märkligt att den pjäsen... När skrevs den pjäsen? Den skrevs? Ja. 80-talet. 80 80 För Man blandar ju ihop det när den utspelar sig under andra ja, världskriget. Ser, så det fäller bom bomber, ja. bombattacker och bombanfall ja. under pjäsen. Då tänker jag lite grann på hur, som du säger, Christer att, att man lägger liksom olika glasögon beroende på vilken tid man befinner sig ja. i. Alltså jag tror att den är mycket... Alltså den hade vi premiär i London på 80-talet? va? Ja, den handlar ju om det att, att homosexualitet var ju kriminellt ja, på den nej. tiden, mm. eh, till exempel. Mm. Och Det förekommer ju eh, i den här pjäsen, och även, även påklädaren. Eh, Norm Norman är, är homosexuell och det där förhållandet mellan den här mannen eh, och eh, påklädaren är det en homosexuell man som har en oerhörd förbindelse, känner sig bunden till Skåd skådespelaren. Jag har varit med om ett liknande eh, förhållande. faktiskt. Jag hade en påklädare i London när jag spelade teater i West End. för många år sedan. Och När jag slutade där eh, i den pjäsen så ringde han upp mig mm -hmm. en tid senare och frågade om han kunde få jobba för mig eh, ändå. Och jag sa Men varf var varför det? Eh, jag blev så förvånad. Ja, sa jag, för att så han, eh, jag, jag arbetar bara för gentlemen. Och den nya skådespelaren som jag ombedd blivit att sköta om är ingen gentleman. Ja. Och vad gjorde, <laughs> kom... du då då? Va? vad gjorde du då? Jo, Jag bodde då i södra England, i Tambridge Wells, i ett stort hus. Jag sa att jag har ett stort hus. Du kan ju komma och bo här om du vill. Och Då kom han och skötte om huset och trädgården. Och givet allt. Han var från Devonshire. Så han var en Devonshire boy, där är mycket trädgårdar. <laughs> han men, och... men, men Det låter som en ny pjäs. Ja, jag, jag uppföljningen. Påminner lite ja, det påminner Han var bunden till mig, var homosexuell och bunden till mig och ville, ville, ville fortsätta finnas det. i min närvaro, ja. fortsätta med det. Precis som, som... När jag försvann så blev hans liv alldeles tomt. Ja. Precis som, som ja. påklädaren i den här pjäsen. Så det, Hur är det, för... det med påklädare på de svenska teatrarna? Nej, men alltså det mm. finns jo. ju... Alltså... Det finns, ju de, det, finns ju, det finns ju påklädare på Dramaten, bland annat. Ja, alltså det, vissa, har ju, v, vissa har ju odlat det till en konst. Där, alltså det, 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 ja, din Värmlands-Anna, hon är ju ja. snill. Fantastisk, ja, ja. fantastisk. Det finns en som går under namnet Värmlands-Anna, och hon är... Fantastisk. Ja, fantastisk ja. Ja. För och det är även jag, när jag var på Dramaten för länge, många år sedan, hade en påklädare som, som ju betydde allt. Då hade man ingen ledig dag. Då fick man ju, införde ju Berg, Ingmar Bergman införde ju att man fick en måndag ledig. Då eh, hade vi ingen ledig dag, utan man, eh, lördag som, som eh, vardag som, som söndag, eh, helgdag så spelade vi. Och då kunde man ju aldrig, man kunde inte gå till banken och betala hyran eller sådana där, där små ärenden som man måste göra. Det var ju omöjligt. Faktiskt. Då hade man en påklädare som kunde göra det. Mm -hmm. bringa ut det här, Gå och köpa en skjorta eller hämta tvätt. Mm -hmm. <laughs> det det har verkligen funnits också. Mm. Så, så man och Det är ju väldigt olikt det svenska samhället. Där man, ja. i alla fall, på ytan så är det ju jämställt. Men Nej, det, är ju men det inte var resan. så tidigare. Ja. Ja. Vad, de här beroendeförhållandena är intressanta också. <coughs> som man man får när man jobbar väldigt tätt ihop. Vad har du för erfarenhet på svenska teatrar? Just det, för Man får ju... Att man är beroende av varandra och den här tomheten som uppstår när man skiljs ja, åt. Alltså det, det, det finns ju... Alltså det är nästan någonting man lär sig i det här yrket. att alltså Det kommer ju en väldig backlash när man slutar till produktion. Mm. Därför då, då, då finns inte de där... De där människorna som man så självklart omgav sig med finns inte längre. Och Det blir också, och det, det är också någonting sånt där, att man förstår Nej, men den här relationen betyder ingenting, Nej. mer än den tid vi hade på jobbet. Och Det blir ju en tomhet i sig. Det blir en tomhet Ach, i sig. Har, det är alldeles riktigt. Jag vet, jag vet hur man kunde säga till varandra... Eh, man jobbade i en produktion, och blev väldigt nära och umgås ständigt. ständigt eh, och säga, Åh, när det här är färdigt då ska vi ses ordna du går ja. ut och en kväll och äter middag och pratar och umgås. Det men vad kommer, vad kommer ni att göra när det här slutar. Det händer aldrig. Vad ska ni göra sen när det här är slut? Kommer ni inte träffas någon gång? Nej, men sven bor ju <laughs> i London. <laughs> ja, men, men jag åker väl till London en gång om året och hälsar på <laughs> några timmar. Då är välkommen. <laughs> <laughs> Då ska vi umgås. Då ska vi, det, då ska vi prata. Man allt måste allt det ju äh, lära sig att saker tar slut. Det är ja, svårt. Men, jag, men, precis. men de, det manliga geniet måste vi prata om. Ni som har spelat så länge, haft huvudroller och så. Hur håller man... Äh, det i schack, eller den här spegeln... Jag pratade med Göran Persson här en gång när han slutade som statsminister. Ja. att man om Makt som korrumperar. för att man Till slut börjar man ju tro på den här spegeln precis som i pjäsen, som alla håller upp för den. Ja, men Du säger manliga genier. Finns det inte kvinnliga genier? Jo, det genier, finns det jag? säkert. Ja. Men nu är ni män. Ja, okay. Genier, då? Ja, och, och, På teatern. Ja, ja, det är tveksamt om vi är ge genier också. Eh, Vad var, var frågan? Alltså, jo, att, men frågan var hur man ser till att man inte utnyttjar sin ställning. Att man omedvetet eller medvetet... när alla nej, Jag, tycker, runt omkring alltså, en och jag vill... vet, jag har fått fråga. Alltså Jag tycker så här. att i mitt fall, när jag inte hade den ställningen mm. så var det mycket värre tror jag, att jobba med mig. Mm. Men sen jag fått den, så uppstår ju någonting annat. Nämligen att man kan slappna av och man kan liksom se på sig själv på ett mer avslappnat sätt. Och behöver inte straffa sin omgivning. Och Det gjorde du mer för när, du, när du var osäker. ja. Men Varför finns det här som ett fenomen? då? Och inte minst, Det här manliga geniet är ju ingenting som någon har uppfunnit. Det finns ju. Nej, men det Är, ju ett, det är ju, inte det är ett djuriskt beteende? Alltså det är, redan hunden fungerar så att så. Liksom blir den osäker, så biter den. Alltså det är väl, jag, osäkerhet. osäkerhet? Ja, mm. det tror jag. Att ta ut det på andra människor? Ja. Då kan man ju tänka sig att det skulle finnas en teaterledning. det, är det man pratar om. Och säger, absolut. Inga-Britt så skrev något fantastiskt i Aftonbladet om eh, det här då som skedde på Stadsteatern där hon, där hon, där hon, där hon faktiskt eh, talar om styrelsens ansvar mm. över vd. Så det, det, det är absolut, det är chefen och styrelsen. Samtidigt så. som man är så beroende av stjärnor på en teater. Ja. Så är det ja, ju. Ja, ja. Mm. Precis. Hur är det i England, du som har spelat mycket teater i England, Sven Bertil, när det gäller hur man förhåller sig till sina stjärnor på teatern? Jag har en känsla av att det är mera stjärnkult, vad man kan tala om det, i, i England, än vad det är här, och i Amerika. Att Stjärnorna är märkvärdigare där än, än vi upplever dem som i Sverige. Man jag behöver tror. ju inte be bete sig som en skitstövel för att man är en Nej, stjärna inte. men det är ju viktigt att kanske hålla koll på sin egen eh, status ja, tänker jag. I, jag tror andra också att det är, alltså, I England är ju liksom kommersialismen så mycket, på så mycket högre värv. Där, där behöver de stjärnor för att sälja en föreställning. Mm. Jag, tror att det är så här på jag tror att det är så här på Dramaten. Det finns ingen stjärna som säljer en föreställning mindre än att du är lika bra som en stjärna ska vara. Mm. Alltså, förstår vad jag ja, menar? Ja. Du, du måste vara jävligt bra för att måste sälja en, en föreställning. och ja, inte Det räcker inte med att du har ett namn. Mm. Mm. Men så kan det vara i England. På mm. alltså en där... ja, privatteater så är ofta några stora namn eller något stort namn Det som är den dragande effekten. Men det är, det är inte samma sak på dramatet. det är en känsla av också. Det är Fast jag vet inte i ert fall. Man vet, jag tror många går dit för att se er. Du har inte varit på Dramaten på 50 år, eller så? Mm, någonting sånt, ja. ja och, jag tror att, och du har ju din stora publik, Christer. Jag tror att man verkligen går också för att se er. Mm. Eh, vi ska se lite bilder från eh, ert spel här. Vi har några bilder från föreställningen tittar så att eh, vi kan få göra lite ytterligare reklam. Se den här, säger jag bara. Titta här. Varsågod, Varsågod, sir. Kungens fanfar. Sir, sir. Det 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 här är ett skick. Ni, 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 ni ska in nu. Hennes ord har redan kommit in. Ja. Nu är det er tur. Ja, vad var jag men, sa? Men, vad var jag uppen. sa? Nej, men, vad var jag, ja, men, jag sa? Ja, men sir, jag nu nu ber, du ber. Fall jag igen. Nästa sir, sir. Nej, men, sir, jag skulle alltså, sir. Och skulle bli tvingas improvisera. Publiken jag så då. Oh, så, så bara kungens fanfar igen. Så. Oh, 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 –Sör! Snälla sör! –Sör, nu... Gloster, sir. tag emot de båda herrarna av Frankrike och Burgund. Gloster, Stöter. tag emot ja. de båda herrarna av Frankrike och Burgund. Ja. Ja. Kungens fanfarie! Det är utsålt. Vår dunkla plan utvecklas under tiden. Tag hit den kartan! Ja. Ja, och Lena Endre var med där också. Ja, men det är, man skrattar ju mycket också, men det, och det är nervöst som 17 Ska det här gå eller inte? Ja. ja. Den är fantastisk. Det var väldigt roligt att få se vad som händer bakom med oska och vind. Ja, och, jag för, för Det är väldigt många som jobbar hårt där för att det ska låta också som ett oväder. Hur länge spelar ni? Vet inte. Nej. Att, Vadå, Juli alltså, Hela våren och, och en bra bit ja, på sommaren. Ja. Sommar. Mm. Sen får vi se. sen, ah, sen oh. får ni se. Det gäller att passa på. Ja, det kan man ja. säga. Oh, det är bra. Gör det, säger jag till alla, för det är verkligen en njutning att se er och alla de andra i ensemblen. Tack för att ni kom hit. Tack.